Då så, nu är vi på väg hem efter en mycket, mycket härlig helg i Göteborg. Pilo och Kemosaki har gjort ett perfekt jobb med tävlingen. Verkligen superproffsigt. Extra var ju Finfo vann, öppna svartbältesklassen. Teknisk. Och en kille från Hilti Omi som fick sitt bruna bälte i måndags vann sin viktklass, och det ska han stort grattis för. Annars har helgen varit helt, som sagt, underbar. Vi har varit på Liseberg, busat, sovit på klubben, pratat till 3 på morgonen, ätit McDonald's. Och det är en sak som förenar oss alla bier, att vi älskar att äta på McDonald's. Ja, det är så. Hej då!